Hej och välkomna till IPOs avslutningsseminarium 26 januari 2021. Kan du byta? IPOs, det står för innovationspotential för det biobaserade samhället. Och jag heter Karin Sandberg och jag jobbar på RISE inom en enhet som heter träbyggande. Och jag har varit koordinator för IPOS. Kan du byta bild? Och IPOS består av 4 delprojekt. Och är ett innovationsprojekt som har beviljats inom bioinnovation, construction and design. Och är som sagt då ett koordineringsprojekt som leds av mig. Och de 4 delprojekten som ni kan se på bilden här består av DP1. Revision, design, produktutveckling och kommunikation. Och DP-ledare för det är Nasli Özkan från Linköpings universitet. Och DP2, behovsstyrd förädling av svenskt trä, leds av Bror Sundqvist på Luleå tekniska universitet, campus Skellefteå. Och DP3, fasaden i staden, snabb, snygg, smart, det leds av mig, Karin Sandberg på RISE, också i Skellefteå. Och DP4, bärande utomhusträ, leds av Erik Serrano från Lunds tekniska högskola. Och totalt så består IPOS, alla 4 projekt, av ungefär tillsammans ett 50-tal parter, till och med 56 parter. Och den totala budgeten är ungefär över 52 miljoner kronor. Och då bidrar då de här företagen som är med i projekten för ungefär 52% av den totala budgeten. Och de akademiska parterna som leder det här var som sagt Linköping, universitet, Luleå tekniska universitet, Lunds tekniska högskola och RISE. Samt de här företagen från många olika branscher. Jag kan byta. Ja, man kan ju undra, vad har de här 4 delprojekten gemensamt? Det gemensamma är att de har en gemensam nämnare. Och det är att utveckla och förstärka produkter av svenska träslag. Och att bidra till en ökad användning av svenska träbaserade råvaror. Målet är att inom 3 år bidragit till att öka förädlingsvärde på svenskt trä, framförallt furan. Utveckla innovativa, behovsanpassade material, produkter och processer som i alla led effektiviseras från kundrelationer till produktionsprocessen. Vi kan byta. Och bakgrunden till den här IPOS då, och man kan ju också undra varför man behöver den här kraftsamlingen för att utveckla produkter av svenska träslag. När det här IPOS-programmet skrevs så kunde vi ju då konstatera att under de senaste åren hade aktiviteten på furumarknaden avtagit och förnyelse av produkter baserade på furu hade avstannat. Dessutom så är det ju också, blev det också svårt att ta betalt för de här inneboende värdena hos den svenska råvaran. Och därför har de flera av delprojekten gemensam nämnare och det är att utveckla och förstärka produkter av furan och andra svenska träslag. Vi kan byta. Ja, hur har vi gjort det här? Ja, vi har jobbat genom att samla kompetensen i de olika värdekedjorna för att skapa samverkan genom hela kedjan från slutkund till utveckling av processer och produkter. Vi har också tillsammans jobbat med att bidra till erfarenhetsutbyte mellan olika aktörer i den här aktörskedjan och mellan de här olika delprojekten. Vi har också velat driva utvecklingen mot innovativa, behovspassade
behovsanpassade produkter och nya processer. Och genom ökad användning av träprodukter i nya marknadsnischer. Och alla de här fyra delprojekten har jobbat med olika produkter, processer och marknadsnischer. Men med svenska träslag. Vi har också velat skapa synliga och tydliga goda exempel för ett stärkt miljömedvetande i samhället. Genom att föregå med goda exempel som vi kommer att presentera idag bland annat. Och förmedla dessa värden. Men också skapa en större förståelse för trä. Och den här webbinariet är ju en del i det arbetet att sprida de resultat vi har kommit fram till. Nästa. Presentationerna spelas in. Och frågor och diskussioner genom respektive programpunkt. Och de som inte pratar kommer också att stänga av sin mikrofon. Vi kan ta nästa bild. De här delprojekten presenteras då klockan 10. Då börjar DP1 med depression. Och klockan 11 är det DP4 bärande utomhusträ. Och sen är det en timmes lunchpaus. Och DP3 börjar klockan 13 med fasaden i staden. Och sen är det DP2, behovsstyrd förädling av svenskt trä. Och klockan 15 är en summering om framtidstankar. Man går vidare. Som sagt, klockan 10 så är det då depression, DP1 alltså. Design, produktutveckling och kommunikation. Och där kommer Nasli Öskan berätta om Material Driven Design for Innovation. Och den presentationen är på engelska. Och sen kommer Kerstin Johansson och Fredrik Henriksson, som också är från Linköpings universitet, att berätta om utmaningar för en ingenjör kopplat till trä i nya industrisegment. Byta. Och sen klockan 11 då går vi utomhus till bärande utomhusträ. Och det handlar om acetylerat trä i bärande konstruktioner. Och det är Erik Seron från Lunds tekniska högskola som håller i den presentationen. Vi kan gå vidare. Sen klockan 13 så kommer vi att få höra mer om fasaden i staden. Snabb, snygg, smart. Och den består av fyra delar, den presentationen. Det handlar om så utvecklade vi fasadsystemet som är en sammanfattning av det arbete som genomförts. Sen kommer en liten fördjupning på den här skissbarheten och anpassningsbarheten och hur tillverkningen har gått till. Och sen kommer en session om brandtest av fasadsystemet med laser och sensorides från RISE. Och sist kommer Lars Oskarsson och Göran Berggren berätta om ett montage på Porschen i Luleå med det här fasadsystemet. Byta. Och sist ut är då DP2 klockan 2. Och då är det behovsstyrd förädling av svenskt trä. Och det sessionen består av fyra presentationer. Först ut är det digitala sågverket, sätter värdet i fokus med Johan Skog. Sen kommer ny bearbetningsteori och ny mätutrustning som ökar kunskapen inom skärteknik. Och då är det Vanessa Mühlenberg och Mats Ekevad och Mikael Svensson som har den presentationen. Sen kommer en presentation om att torka virke rätt och fort. Och det är Margot Selstedt Persson från Luleå Tekniska Universitet. Och sist har vi då om brandskyddsbehandling. Och det är Olof Karlsson och Chi-Peng Ling från Luleå Tekniska Universitet. Vi gör nästa. Och därmed så har vi då haft presentationer från alla fyra delprojekten. Så hjärtligt välkomna och lyssna på våra presentationer idag. Hej och tack!